Mänskliga rasiken. När man är på topp sjuk, tar på deras psyke. Aki den som skryter, men alltså öron fryser. Hachu, hjärtat är lika kallt som is. Potet, guld, potatis. Ja, potet, guld. Ja, potet. Ay, hör då, look at the hair, people. Det jag gjorde, jag gör. Kom igen.